Claro. Oye. Ahora me dice cobra. Hey! Papa! Woo! Right, I'm still going forward. Oh, yeah. Jag kan hålla in det fram. Du sa hallå, hallå. Hallå. Från vem? Från den här svästern? Hennes bamse som ligger där. Den grisen. Ska du gå in där i huset? Nej, jag vill inte. Har du koll på honom? Tråkigt. Duktig du är. Leksaksaffär var det ju. Nej, man kom inte in. Och du kunde det så. Ja. Om man går ner. Jag sitter fast här. Vad säger du? Vad är det du har gjort? Jag vill rita på. Kom. Kom lite där. Kom. Nej. Det är inget monster. Det kommer vara dig. Ja.
Jag ska gå in och handla. Mamma, kan du hjälpa mig öppna? Tittar du på kakan? Ja, gör det då. Men det är en liten dörr. Var det någonting där inne? Det är bara en stol. Men man dricker gud. Hejdå. Det blir fint att kolla. Mamma, då kan jag krypa på. Wow, vilka kringlor. Har du backat av? Jag har några. Ja. Tack så mycket. Akta huvudet. Kolla. De har godis i flaska. Wow. Var kom soffan? Det kommer inget. Mamma, det kommer inget. Kära hon, kolla vad jag har. Nej, men då är det.